glada juridikstudenter. Vi håller på att arbeta med successionsrätten. Och det vet ni vid det här laget att succession betyder ju när någon övertar en annans persons rättsliga förmåner och skyldigheter. Det vill säga att man övertar, i detta fallet kommer det handla om något arv, någon egendom. Och det vi ska diskutera här nu, det är om det finns något förskottsarv i detta exemplet. Det handlar om en pappa Stenbock här som har gått bort och han har lämnat en kvarlåtenskap på 5 miljoner kronor. Han hade 3 stycken barn. Han hade Anton, Benjamin och Ceci. Det var hans 3 barn. För 15 år sedan ungefär så fick Ceci ett fritidshus av sin far. Det var så att hon intresserade sig av fritidshuset och älskade det istället. Och de andra 2 barnen gjorde det inte. Fast pappan hade kvar rätten att få lov att vara där under tiden han levde. Och värdet på fritidshuset när Ceci fick det var 1 miljon kronor. Och värdet på fritidshuset nu när pappa Stenbock går bort är 2 miljoner kronor. Och då är det ju frågan om detta är ett förskott av arv. Och i så fall ska det ju räknas in i kvarlåtenskapen nu när Stenbock har gått bort. Man hittar svaret på detta i ärvdabalken. I kapitel 6. Kapitel 6 handlar just om förskott och arv. Och om man tittar i första paragrafen i kapitel 6 så ser man där att vad arvlåtan i livstiden har gett en bröstarving. Och bröstarving, det vet ni ju om att det är den avlidnes barn. Så vad nu far och mor har gett till ett av sina barn under tiden de har levt skall avräknas som förskott på dennes arv efter arvlåtaren. Alltså, det ska vara med i kvarlåtenskapet. Och då ska ju det räknas bort som att Ceci redan har fått en del av arvet. Och då finns det ett om inte annat har föreskrivits. Alltså om man inte har på något sätt skrivit att någonting annat ska gälla. Eller man kan tänka sig att med hänsyn till omständigheterna borde vara avsett att något annat ska gälla. Och i detta fallet så har inte Stenbock, som är far, han har inte sagt någonting annat. Han har bara gett det till henne. Han har inte sagt några speciella villkor eller någonting för vad som ska gälla. Och då får man anta att det är det som står först, huvudregeln. Att det han har gett till ett barn under sin livstid ska räknas med i kvarlåtenskapen. Och räknas bort då från Cecis arvsdel. Så då vet vi att det ska vara med. Så kvarlåtenskapen ska alltså ökas. Och då är det frågan om vilket värde på huset. Och då får vi titta här i 3 paragrafen. Och vi är i samma kapitel fortfarande. Det står då avräkning av förskott ska ske. Så vi har ju redan kommit fram till att avräkningen ska ske på Cecis del. Och det ska ske efter egendomens värde vid mottagandet. Så det var alltså värdet som fritidshuset hade när Ceci fick det. När hon mottog huset. Det är det värdet som vi ska räkna av på hennes arv. Det innebär att kvarlåtenskapen här i detta fallet, vi ska lägga till fritidshuset. Och nu laggade min penna lite så jag ska försöka fixa det här. Vi lägger alltså till värdet från fritidshuset. Och det var ju 1 miljon kronor. Det innebär ju att kvarlåtenskapen efter Stenbock kommer att bli 6 miljoner kronor. Så vi har alltså tagit reda på att det är ett förskottarv. Och
Det är värdet när det gavs bort som gäller. Inte 2 miljoner som det är värt idag, utan 1 miljon när det gavs bort. Så Stenbock här nu, han har 3 stycken bröstarvingar. Och de ska nu dela på de här 6 miljoner kronorna. Och de delar så de får 1/3 var. Så Anton kommer få 2 miljoner kronor. Benjamin 2 miljoner kronor. Och Ceci får 2 miljoner kronor. Och då är det ju så här att hon har ju redan fått fritidshuset. Så hon har ju redan fått 1 miljon kronor. Så hon har ju fått 1 miljon kronor redan i fritidshuset. Så vad hon faktiskt kommer att få nu är ju ytterligare 1 miljon kronor. Så totalt så blir det 2 miljoner för henne också. Sen var det så här, eller det är så här tyvärr, att Anton, Stenbocks ena son här, han gick bort hastigt i en bilolycka, så han har alltså gått bort före sin far. Så han finns ju inte i livet. Det innebär att de 2 miljoner kronorna som Anton nu har ärvt, fast han är, finns ju inte så han kan ju inte ärva, det är bara den vid liv som ska han ärva, kommer alltså delas till hans 2 barn, hans 2 bröstarvingar. Och han har en dotter som heter Milla och en dotter som heter Alexander. Och de får då 1 miljon kronor var. 1 miljon kronor var. Så det blir alltså arvet efter faren Stenbock här. När det då fördelas och när man har räknat in det här förskottsarvet, så kommer Benjamin att få 2 miljoner. Ceci kommer ju få 2 miljoner, varav hon redan har fått 1 miljon som är fritidshuset. Anton som har gått bort, hans barn kommer att få hans arvsdel istället. Milla får 1 miljon och Alexandra får 1 miljon kronor. Hoppas detta hjälpte er någonting och lycka till med studierna.